Jag heter Isak Thalin och jag är före detta fotbollsspelare och fotbollstränare. Och nu har jag fått äran att besöka alla våra klubbar i OBOS Damansvenskan 2021. Idag har vi landat i Gnällbältets huvudstad, staden med Svartån. Den borde väl kanske egentligen kallas Brunån när vi ser den här bredvid oss. Och framförallt ett av Sveriges vackraste slott här bakom mig. Staden huserar ju också ett fotbollslag som förra året stod för en väldigt stark säsong, landade sjua. Halva truppen är utbytt, nytt tränarteam är på plats och det ska bli väldigt spännande att se var vi har KIF Örebro den här säsongen, för det är nämligen dem vi ska besöka idag. Då står vi utanför Bern Arena. Vi har tagit oss hit i duggregnet och nu ska vi in och träffa KIF Örebros helt ideella sportchef Jonas Nilsson. Så haka på! Tja! Tjena! Är du bra? Välkommen! Tack! Välkommen till Örebro! Var är vi nu någonstans? Nu är vi i våra lokaler där vi håller till mest varenda dag. Vi kommer till ett omklädningsrum i bottenplan på Bern Arena. Som delas med ÖSK fotboll. ÖSK fotboll, ja. Just det. Så det är våra A-lagsverksamheter och talangverksamheter som är här. Just det, just det. Men här är bara ni? Här är bara vi. Så ja. Nu kommer vi in i vårt omklädningsrum där vi är varje träning, varje match, oavsett typ av träning. Väldigt fint. Vi är väldigt nöjda. Ja, men det förstår jag, verkligen. Men tränarna sitter där inne? Tränarna sitter här inne, absolut. Men du snackade om att det var litet. Jag kan säga att jag har suttit i ett tränarrum som var alltså en kvadrat. Ja, men det, här är ju... det här är ändå ett tränarrum. Ja, men det är det ju. Ja. Å andra sidan så är det ju ganska mycket kläder här. Så det är ju några stycken som håller till här. Så är det ju. Jag måste säga Bern. Man gillar Bern Arena. Det gör vi också. Ja, jag förstår det. Men den känns verkligen... Den känns så lagom på något sätt. Liksom. Alltså, ja. Även för er. Det är klart att den kanske är lite stor publikmässigt och sådär. Men ja. Förutsättningarna måste väl ändå vara... Grymma, liksom. För oss är ju förutsättningarna otroligt bra. Ja. Vi är ju så nöjda med det här. Det är en av våra största fördelar. Då har vi tagit oss upp till en loge här högst upp i Bern Arena. Och jag ska inte säga att vi är stressade, men Jonas, du ska iväg och jobba. För du gör alltså din sportchefroll ideellt. Stämmer alldeles utmärkt. Märkligt, tänkte jag säga. Eller är det rätt ord? Märkligt, dumt, ja. Konstigt eller bara väldigt roligt kanske. Det förstår jag, absolut. Men hur har det blivit? Så ni har valt att lägga resurserna mer på de som faktiskt spelar fotbollen än du då, eller? Ja, helt uppenbart. Vad drivs du av då? Jag drivs av att fotboll är fruktansvärt roligt. Mm. Att jag vill ge tjejerna i Örebro. Mm. Så bra chans som möjligt att spela fotboll på en så hög nivå som möjligt. Väldigt mycket har hänt över vintern i KIF Örebro. Det är nästan en helt nytt tränarteam. Med huvudtränare, assisterande tränare, medicinska resurser runt omkring. Vi har väl, nu har jag inte det i huvudet exakt, om det är 12 nya spelare. Vi har startat ett F17-lag i vår talangverksamhet. Så att det har varit väldigt mycket nytt. Sportbladets Kristoffer Bergström brukar väl säga att han placerar ut Örebro 8. Sen placerar han ut alla andra lag. Ändå bättre än det, och jag menar med tanke på budgetstorlek, överprestation nästan. Det tycker jag att det är. Om man tittar på omsättning, om man ska ha det som ett mätetal, så är det ju överprestation på pengarna, absolut. Så men ändå ska hela truppen bytas ut? Det är väl en nackdelen och baksidan av att ha en låg omsättning. Det är att vi har haft väldigt många ettårsavtal på våra spelare också. Vilket gör att genom det så kan ju andra lag komma och kanske erbjuda bättre erbjudanden till våra befintliga spelare.
Men också att vi valde själva att kanske inte vilja behålla alla spelare heller. Så att det är en dubbelsidighet där. En ny sjunde plats i höst, det är ingenting som du ligger samlös över? Nej, absolut inte. Skulle vi komma sjua så finns det stor möjlighet att jag kanske är ganska nöjd. Mm. Vi tror att drivkraften genom att utveckla vår organisation och framförallt varje spelare. Mm. Om varje spelare utvecklas hela tiden och de trivs hos oss, då kanske de från att ha stannat ett år kanske de stannar två år. Exakt. Och då kommer vi ha bättre lag år två än vi hade år ett och då kanske vi kommer femma. Rickard Johansson är ny huvudtränare för KIF Örebro i år. Han kommer senast från rollen som huvudtränare för IF Sylvia i herrarnas division 1. Där jobbade Rickard även med att utveckla unga talanger för samarbetsklubben Norrköpings räkning. Med uppdraget i KIF Örebro tar nu Rickard steget upp på elitnivå. Det är ju en mängd olika varianter på tränarrum. Det här tränarrummet måste jag säga är, det fyller sin funktion, Rickard. Det gör det. Det är litet och mysigt och vi har bra kontakt med alla ledare, så kan man väl säga. Sjua förra året. Ny trupp, ny tränarstab, nytt spelsätt, ny identitet. Vad har du fått för krav på dig? Håll dig kvar och håll fast vid identiteten. Ja, alltså, någonstans så är det ju klart att vi vill hänga kvar. Och vår ambition är att vi vill utveckla vårt sätt att spela. Alltså som vi säger, en identitet. Det ska vara tydligt vad vi vill göra. Och det ska förhoppningsvis leda till att vi tar tillräckligt mycket poäng. Och att vi inte behöver känna någon oro för det sista strecket nere. Så kan man väl säga. Vi vill bli bättre i vissa nyckelsiffror. Och det är allt från bollinnehav, antal slagna passningar, skapade målchanser för öppet spel, antal nyckelpassningar. Örebro leder till botten i alla de där siffrorna de senaste åren. Och vi tror någonstans att kommer vi högre upp i de här listorna så kommer det förhoppningsvis generera att vi också tar mer poäng och kommer högre upp i tabellen. Jag förlorar hellre för att vi gör det på vårt sätt att spela. Och det är lite det jag utgår ifrån, att varför spelar man fotboll? Jo, för man vill göra mål, man vill anfalla, man vill spela en underhållande typ av fotboll. Och vi kommer inte alltid underhålla, våra målbild kommer vara där, men vi kommer inte alltid klara det. Men det är liksom, jag vinner hellre en match med 4-3 än 1-0 om man säger så. Jenna Hellström är en kanadensisk anfallare som startade sin svenska resa 2017 då hon värvades till FC Rosengård. Efter hopp mellan olika klubbar i damasvenskan och den amerikanska motsvarigheten National Women's Soccer League är Jenna nu tillbaka i Örebro. Jenna blev också återigen uttagen i Kanadas landslag till den sista samlingen inför sommarens OS. I've really been focused on Canada a lot in the past couple years and sometimes it does hurt me mentally especially, so right now I'm just trying to focus on this team and this club and being successful with them, and then you know it'll take care of itself. New coach, a lot of new teammates. Is it hard to get all the pieces working together? Yeah, I think at first it is. There's a lot of new things, like you said, new coaches, a lot of new players, but I definitely see the pieces coming together now, and I think every game and every practice it's looking a lot better. I think to start off with, coming within the first like top five in this league is one personal aiming goal. High. Aiming, oh for sure, you always have to aim high. and then with the next couple years, hopefully a Champions League team. That obviously takes time, but I think it's definitely achievable in the next couple years. How are you enjoying Örebro as a city? Yeah, I mean, that's why I came back, because I really like it here. I think the city is perfect size. I'm from a small town, so I don't like anything too big. I like that you can bike around everywhere, so that's nice. I really, really feel like home here, and that's why I want to come back. You have to practice on your Swedish. Oh yeah, my Swedish is terrible. I just never know, like you guys are saying like these long sentences, I don't know when the words stop, when they start, so I just get really confused. And then those like, how you say certain letters with your mouth, I can't do that either. I can't. It's something difficult. Wrong with your mouth. Yeah, no, I just can't. I just can't do that. I'm gonna do a challenge against your fellow striker, Karin Lundin. Okay. Do you think I have a good shot to winning? You know what?
I don't know. Yukarin, she's, you know, great on and off the field, but her skills, yeah, I don't think you'll be able to do it. One of the best in the league, I think, as a forward, so. Då har jag fått på mig lite kläder. Det var varmt i Stockholm och jag tänkte att vantarna fick vara hemma. Det ångrar jag nu. Så nu blir det lite Jeppe Blomqvist-feeling. Jag och Karin Lundin, vi ska spela fotbollstennis. Först till fem och så har vi kontrakterat Jenna Hellström också som domare så att det inte blir några konstigheter. Ja, det låter bra. Det låter bra. Ja. Så vi kör. Yes. Lycka till. Detsamma, detsamma. Ja. Ja. Men är det din nu? Ja, men så får vi göra. Ja, vi måste ha varannan serve. Ja. Ah. Taktiskt. I think I'm gonna go for net. a lot of times. Poet. Yes. Ah, men fy fan, yes. Alltså. Jag har turen med mig. Vilket piss. Uff, matchboll. Yes. Ah. Shit, spännande. Vad händer nu då? Är det skilje? You have to win by two. Yeah. Ja. Yes. Ja, den där var ju lång hela vägen alltså. Nej! Ah. Such a defensive tactics. Du är så offensiv. Ja, så är det. Ja. Åh. Nej, nej, nej! Ah, bra spel. Ja, så ja. Ja, det var en bra match. Synd. Ja, det var lite synd. Ja, det var synd. Jag hade mig på GF:en. Vi har ju pratat med väldigt mycket spelare här nu under den här serien. Att det liksom händer väldigt mycket ute i Europa. De stora klubbarna gasar. Och det känns som att det är en väldigt rolig tid framför damfotbollen. Eller den som kommer här nu. Ja, hur ser du på det? Är du nöjd och lugn här i trygga Örebro? Eller egna målsättningar med att komma ut kanske? Ja, alltså jag trivs ju jättebra här i Örebro. Har kontrakt året ut och... Men det är klart att det är jättekul att det händer så mycket runt omkring. Och nu Göteborg som har blivit Häcken. Exakt. Bara där är en grej. Så det händer i Sverige också. Förhoppningsvis mer. Alla tre Stockholmslagen, ja, är uppe, exakt, till slut. Ja, så det är jättekul att det händer grejer. Utan att avslöja för mycket då, hur kommer man få se ett nytt KIF Örebro? Eller kommer man känna igen vissa saker? Eller vad? Det blir alltid, ja, lite nytt med nya, ja, spelare och ny tränare. Jo, det blir det ju. Men jag tycker att med spelsättet som vi ska spela nu, väldigt mycket rulla boll. Kortpassningsspel och hitta varandra.
mycket vinklar och sådär. Så jag, det är en rolig fotboll att se på. Lagkapten Frida Abrahamsson kom till KIF Örebro 2018 inför Elitettan-säsongen och har sedan dess varit en av lagets mest framträdande spelare, inte minst tack vare sina ledaregenskaper. Frida är också den nuvarande skadefria spelare som varit längst i klubben. Hur har det märkts de senaste säsongerna? För du har inte varit här i 12 år liksom. Nej. Nej, vi har haft relians på spelare i spelartruppen. Mm. Väldigt många nya spelare varje år. I år tror jag är vi 8 stycken kanske kvar från förra årets trupp. Och då är ändå 2 korsbandsskadade av dem. Varför har du blivit kvar? Jag trivs så jäkla bra. Ja. Alltså, både i staden och i laget och klubben. Börjar det byggas upp nu någon form av riktig rivalitet med Eskilstuna, eller? Ja, de försöker i alla fall få det att framstå de så. De säger att ni försöker få det att framstå som det. Ja, jag vet inte om det är vi, exakt vi, men det är väl tidningarna kanske. Ja. Det är väl lite kul. Det är väl jättekul? Det är jättekul. Det är ju närmaste derby vi kan komma. Det är sånt det behövs. Lite väst. Ja, men det blir en extra liksom, känsla i matchen på något sätt. Stort tack Frida för att vi fick sno din tid. Ja, tack själv. Kör hårt i säsongen som kommer. Ja, tack. Jaha, vad säger man om Örebro då? Jag vet inte riktigt. Det känns som att det är mycket nytt. Men känslan är att de har något bra på gång. Och har Sveriges kanske soligaste sportchef, Jonas Nilsson, fyndat något sånär bra i år? Då tror jag att det finns goda möjligheter att Örebro upprepar förra årets succé med en 7:e plats eller bättre. I nästa avsnitt av Road to Obos damallsvenskan. Allt under 20 mål är för dåligt. Det är för dåligt för alla i damallsvenskan, eller? Men jag fick ett väldigt bra intryck av Djurgården att det är en professionell klubb som har stora ambitioner. Och jag kände att jag ville vara med på den resan. Vi vill ju inte slåss om det i sista omgången. Vi vill ju att det ska se bättre ut än så. Ja! Oh! Ja! Touch! Är säker? Det blev väl utsatt till årets vackraste mål. Hade du på känn när du steppade upp där, eller? Nej, det skulle jag nog inte.